God middag vänner, en härlig vårdag här på Olympia är på innerplan och gräset är grönt kan jag säga och det sista på bygget håller på att säkerställas. Så att jag tror slutbesiktning, slutet på februari och sen lite möbler in i västra och sen är vi redo för att genrep den 24/3 mot Nordsjälland och sen premiären den 1 april 16.00 mot Trelleborg, fullsatt Olympia. Tänkte ta lite kort om, bara lite runt fotbollen. Vi har några matcher bakom oss. Övriga fokusområden vi fokar på i organisationen under den här tiden på året. Och sen har en liten trevlig nyhet på slutet. Tre matcher spelade, danska motstånd hela vägen. Nu senast mot Lyngby här på plan 10 i fredags. Stenhård fight. Och vårt unga lag stod upp under långa tider av matchen. Vi har också varit på Vikvalla i Viken och där möter vi Odense, Rasmus Jönssons Odense. Och väldigt glädjande, fantastiskt arrangemang med Viken, men vi hade också Team Rynkeby på plats ju, som samlar in 36 000 kronor. Så stort tack till alla er HF också som bidrar till detta. Mitten på februari är vi inne i ett mycket aktivitet ute på Olympiafältet. Barn, flickor, pojkar, äldre spelare och hög aktivitetsnivå i princip dygnet runt, vilket är fantastiskt. Så nu är verkligen fotbollen på gång. Övrigt vi arbetar med då i HF-organisationen. Olympia och HF har ju en premiär här den 1 april. Vi möter som sagt Trelleborgs FF och tillsammans med staden kommer vi ha en häftig invigning av nya Olympia. Så att domaren kickar av matchen klockan 4, men skulle jag varit dig så hade jag blockat stora delar av dagen strax efter lunch. Och jag hoppas att vi kommer att ha en riktigt, riktigt häftig dag tillsammans. Säkra, förutom att blocka dagen, måste du också säkra din biljett. Och det gör du på vår hemsida eller i vår shop. Medlemskapet ligger mig varmt om hjärtat att man är medlem av vår förening. Och det är en rätt liten peng för att bli medlem. Och till dags datum har vi 500 nya medlemmar. Och det är helt fantastiskt. 500 nya medlemmar som inte varit en del av Helsingborgs IF tidigare. Så har du inte köpt, bli en del av detta. Vi kommer också på årsmötet om några veckor presentera hur vi kommer att fylla medlemskapet med ytterligare mervärde. Och redan nu kan jag säga att vi kommer ha tre medlemskvällar förutom då det här årsmötet. Så vid tre tillfällen kommer vi träffa er medlemmar och hålla er tajt uppdaterade på hur det går för Helsingborgs IF. Säsongskortet. Kanske det näst viktigaste efter medlemskortet, att du blockar din plats här och även där ligger vi nu. Vi har gått förbi föregående års försäljning och vi kommer ha fullt fokus både hela februari ut och mars ut hela vägen fram till premiären. Och hoppas att du är med och stöttar och tar ditt säsongskort också. Supporterkortet, där har vi 100 kort att sälja. Vi har sålt 70 av dem. Det är ett kanonpris för att följa samtliga 15 bortamatcher, så att 30 kvar, först är kvar. Jag var inne lite på årsmötet. 13 mars 18.30 kommer att komma ut en inbjudan snart. Men som sagt 13 mars 18.30 på konserthuset. Hoppas vi har ett knökfullt konserthus och ett härligt årsmöte tillsammans. Ambitionen är att starta 18.30, sluta senast 21.00 och därefter tar vi liten öl, kanske glas vatten, glas vin och mingla tillsammans. Spelare, tränare, medlemmar, styrelsemedlemmar, anställda och så vidare. Sista punkten på programmet. En viktig pjäs och jag hälsar Torbjörn Denko. Varmt välkommen bort på den fina gräsmattan. Tack så jättemycket. Den är fantastiskt oförskämd fin för att vara ny för Borg. Så är det. Och du är ju faktiskt vårt allra senaste nyförvärv. Och jag tänkte ta några korta ord om det. Men innan vi slänger på dig halsduken så kort, vem är du? Torbjörn Denker heter jag, 44 år, jobbat i mediebranschen i många, många år. Nu tar jag på en annan kostym, jag har ju bevakat HF i den andra rollen så att säga, många år som sagt. Men så där känns lite annorlunda och spännande på samma gång. Ja. Vi fick ju nöjet att arbeta med dig, tror jag, under hösten framförallt i vår sportbar i bortamatcherna. Där du gjorde ett kanonjobb och väldigt inkluderande miljö med många breddföreningar runt omkring som vi bjöd in och hade fotbollsfester. Mm. Var det häftigt eller? Klart det var häftigt och det tror jag de tyckte som var där också. Vi hoppas på samma uppslutning nu under 2017. För det konceptet fortsätter vi med och skruvar lite på det. Så att i samband med bortamatcherna så ska jag träffa mycket folk med fotbollsanknytning i sportbaren där borta. Många tror jag i fotbollsgeografin här, oavsett hur vi definierar den, det är ett litet uttryck. Förknippar jag också det lite med alltid fullsatt. En häftig sajt som du satt upp på banan och nu dock lagt lite på is.
Jo, men det har jag gjort. 5 års slit med den sajten. Och, ja, man ska kunna ha lite mjölk och bröd och så hemma också. Så att det bara sig inte riktigt. Men ett fantastiskt roligt jobb och många möten med fotbollsfolk som jag nu får nytta av såklart i den här nya rollen. Så mager ser du inte ut, tycker dock. Ja, ligger hårt träning för detta. Jag laddar för fullt. Och förutom då att du kommer att köra våra borta hemma matcher, 15 stycken till antalet, så jag hoppas att det blir en riktigt spännande höst också, men om vi har en halv inledning här, så kommer du även ta hand om media här på hemmamatcherna. Jo, men det är ju så, som sagt har jag varit på den andra sidan, men jag vet ju lite vad journalister och reportrar vill ha när man är på matcharena. Så att den biten tar jag hand om, kommer jag jobba mycket med sånt som inte syns också, men framförallt leverera en service till de som är här och jobbar. Mm. Så medieansvarig hemmamatcher, rulla borta konceptet, boka bord, alla ni som inte följer med bortamatcherna. Självklart ska jag säga att vi vill ha en stark uppslutning vid alla 15 matcher. För det ni supportrar levererar på bortaplan, det är definitivt den 12:e spelaren. Men det är ju fortfarande 135 000 kvar i Helsingborg som kan besöka det här fantastiska konceptet. Och på toppen av det så hade vi ju tänkt att dra igång med lite lunch här borta i sportbaren, och det vet jag att du ska spränga dig in även där. Ja, men så är det ju. Varje fredag högsäsong, kanske börjar redan nu i mars till och med, ska jag bjuda in folk. Det blir nog rätt mycket HF-relaterat nu i början i alla fall under försäsongen. Eller vårsäsongen ska jag säga. Så att de som kommer och käkar lunch på fredagarna får också en liten extra krydda till maten. Torbjörn, det ska bli fantastiskt kul att arbeta med dig. Nu kickar vi igång detta och inviger också dig i HF-familjen med en liten... halsduk här. Ja. Annars skickade Mikael Ragvall med mig den här. Jag vet inte om den är passar bättre kanske. Raggeline, ja. Jo, det du kan ha båda. Tack så mycket. Det känns jättebra. Ja. Då kör vi. Gör vi. Tack så mycket. Tack.